Känns som Monster Trails. Och välkommen tillbaka till vår survival serie. Så ja, jag stavade fel på Elias Jonssons namn här, så jag ska bara fixa lite snabbt. Så Elias den här gången. Så, och vi har också ett nytt uppdrag av, jag vet inte varför jag säger av för det. Och uppdraget är gör en nether portal. Och det är av Fille Media med två i. Varför inte? Så ja, tack så mycket. Så ja, vi ska börja det här avsnittet med att hugga lite trä. För ja, som ni ser, vi har nästan inget trä alls. Så oj. Okej, vi har nästan inget trä alls. Bokstavligt talat. Så vänta lite saplings och plantera dem. Och sen går vi och gör någonting annat medan de växer. 30 saplings där. Borde räcka. Så. Där blir det fint. Så. Åh, vad fint det här blir. Så där. Jag planterar bara mycket träd. Jag skiter om det blir fullt. Vi kommer ändå hugga ner allt. Bara det inte blir något stort träd som växer in i huset. Så. Nu har vi planterat lite träd. Det kommer vara kaos här när vi är klara. Ja, helt enkelt i det här avsnittet är vårt uppdrag att komma upp i level 30. Sen ser vi level 25. Vi är väldigt nära, så vi ska bara gå runt och döda lite mobs. Och ja, det är i princip det. Jag ska också göra en mobfarm, men jag har inte riktigt tillräckligt med saker för det just nu. Jag hittar inte spawnern, jag har letat efter den ett tag. Ifall ni vet vart spawnern är, försök att beskriva det så bra som möjligt i kommentaren. Jag hittade en spawner i någon av de första avsnitterna. Jag kanske borde gå tillbaka och kolla bara, lite enklare. Förresten, skriv inte det, jag kollar själv. Men det fixar vi till nästa avsnitt. En mobfarm. Så nu ska vi bara helt enkelt skaffa lite levelar. Ett village! Oh my god. Jag hittade ett village. Och vi har ju en emerald hemma. Oh shit, det är bra. Det är bra, hoppas den har en blacksmith. Hörsrys. Snälla ha en blacksmith. Snälla, nej, den har ingen blacksmith. Nej, den har ingen. Oh. Okej. Synd. Det var väldigt synd. Det är typ därför jag vill ha en village. Men ja, vi skriver ner koordinaterna till den här, tycker jag. Oh my god, ni ser mitt grafikkort där på sidan. Holy shit. Ja. Ni får se vad vi tycker så här om den här villagen. Det där var Sverige. Mitt språk. Jag går in och sover. Hej. Jag bara lånar ett hus lite. Lägger mig och sover bredvid. There are monsters nearby. Oh, tjenare på dig. Japp, han var nära. Nej men, åh. Vad vill ni monster? Ha det herre. Kolla på en av många. Vi run for it. Vi lägger oss mitt ute i skogen. Kaniner, ni är jättesnälla. Okej, där är en village. Så. Ja. Det är ju bra att veta att det finns ett village i närheten. Men jag vet inte vart huset är. Okej, jag börjar få lite panik nu. Jag vet inte åt vilket håll som är hem. Jag börjar verkligen få panik nu. Tänk om vi går upp i level 30 men inte hittar hem. Ja, det skulle vara så jobbigt. Jag vill bara gå upp i level 30 nu och sen kan jag fokusera på att hitta hem. Åh, skit. Jag låter jag gå till... Okej, vi är level 30 nu. Åh, jag vet inte vart hem är. Oh my god! Oh my god, vi hittar vårt gamla hus. Tack och lov. Jag trodde verkligen vi hade tappat bort oss. Åh, herregud. Okej, så vårt hus är där uppe. Åh, herregud. Jag var så rädd att vi inte skulle sitta hem. I alla fall, villaget är rakt ditåt. Men jag vet inte om jag någonsin kommer våga gå dit. I så fall kommer jag dit med inga saker. Bara min emerald. Åh, herregud. Jag har gått i säkert 10 minuter. Och jag visste inte vilket håll huset var. Jag bara gick helt random. Okej, det var tur. I alla fall, det är dags för en chanta och vi får se vad det blir. Okej, det är motortruf. Min mage kurrar, pirrar. Okej, vänta, vi behöver lapis med oss.
Lapis. Vart var en lapis? Där. Har han glittrat ur? Det är två böcker. Varför inte? Okej, okay, 1, 2, 3. Efficiency IV med någonting. Jag vet inte vad jag ska ta. 3 enchant levels. Okej, okay, så det kommer bara ta 3 levelar. Den har mycket text. Det är inte bra. Jag försöker ta en med så lite text om möjligt. Jag brukar alltid göra så. Vänta. Man måste typ göra så för att få ett annorlunda enchant. Eller är det bara dem? Vänta. Det är samma sak bara. Den byter inte enchant. Okej. Okay. Det är konstigt. Okej, okay, så det är bara den här vi kan ta. Snälla var bra. Jag tänker inte kolla. Jag vill inte se. Vi fick inte fortune. Det är ganska bra en chans, men vi fick inte fortune. Men i alla fall, vi är level 27. Vi går ner och mine lite diamonds. Skaffa lite XP. Sen går vi upp igen. Och enchantar en till pickaxe, tycker jag. Så ja, vi ses. Så det här är bara den vi kan ta. Och även ifall man går ut och går tillbaka, då är det samma enchant. Så jag vet inte hur det funkar. Vi ska i alla fall ta den här och hoppas det blir något bra. Okej, så nu ska vi se. Ta tillbaka den och... God. Herregud, vad dåligt. Det där kan man få i level 5. Tack så mycket för att du kollade på den här videon. Jag hoppas ni gillar den. Ifall du gillar det, glöm inte att gilla, kommentera och prenumerera. Så ses vi i nästa video, så ni har det så bra. Och hej då!